Jag heter Elsa. Jag går i DP2 på IB-programmet i Haganässkolan Älmhult. Jag skulle säga att IB är en väldigt universitetsförberedande utbildning som sker på engelska. Det är en ganska tuff kurs, men man har mycket frihet att välja de ämnena som man tycker om. Så det blir ju väldigt kul. Mycket fokus på livslångt lärande och balans i livet. Jag gick IB innan jag började på DP. Och jag trivdes väldigt bra med det. Och sen så funderade jag också på att studera utomlands efter gymnasiet. Och då är ju IB ett väldigt bra förberedande program för det. Ja, alltså jag var ganska kluven mellan så här IB och svensk program. Men jag valde IB för att det ger mig så många alternativ och möjligheter att studera utomlands. Jag tycker att det är gemenskapen och mångfalden av olika kulturer. Man får lära sig något nytt om olika världskulturer nästan varje dag. Ja, vi har ju folk från nästan hela världen. Mycket från Asien och sen några från Afrika och Amerika också. Så det är väldigt spännande. Jag skulle säga att det är jättekul att du funderar på det. Jag rekommenderar det verkligen. Det är ju ett tufft program som kräver väldigt mycket av en, men det är väldigt givande.